En av årets mest efterlängtade musiksläpp i min värld. Det är som att varenda vers handlar om en ny person, fast i den här låten så är det om samma. Ja, men min pappa är musiker och spelar med flaskkvartetten och sånt. Men jag var inte superintresserad av det egentligen. Utan det var liksom lite så här pliktkänsla att jag skulle söka så här musikgymnasium. Och sen så egentligen efter en spelning i Köpenhamn, det väckte någon känsla av att jag ville hålla på med det där.